Dags att jobba på datorn. Folk har gått försvunnit i stan. Undrar vad som kunnat hänt. Okej. Nu ska jag söka på vad som händer. Varför försvinner folk? What? Folk försvinner i stan. Men varför försvinner folk? Kommer aldrig få veta. Kom hit! Kom. Vad var det där? Vad var det jag hörde nyss? Någon utanför huset. Vänta. Vem är det? Hallå? Vänta, jaha. Vem är där? Jag vet om någon är där. Ha! Jag vet inte om ni är där inne. Om ni är här. Ja. Det verkar inte vara någon här. Men vad var det där konstiga ljudet jag hörde? Jag måste mer. Jag måste ta reda på det. Jag blir orolig. Jag börjar bli orolig. Jag släcktes ljuset nyss. Peppe, vita lamm, vill du ha? Jag sändes ljuset på först. Vad pågår i detta hus? Vad händer? Lägg av. What? Jag måste fly. Någonting konstigt händer här. Tack och lov att jag äntligen är klar. Vem är du? Vita lamm. Vem är du? Vill du ha mitt blod? Vem är du? Kom hit! Ah!